Hej och välkomna till Landet Lär. Jag heter Sara Uddmar och jobbar på Landsbygdsnätverkets kansli. Och de här webbinarierna körs live på tisdagar klockan 12. Idag ska det handla om rennäringens grundförutsättningar och rättigheter. Och dagens föreläsare är Thomas Kommunen från Sametinget. Det här avsnittet spelas in och du kan se det igen när du vill på vår webb. Adressen dit är landsbygdsnätverket.se/landetlar. Där lägger vi också upp information om kommande webbinarier. Nästa avsnitt är den 12 maj och då ska det handla om Rubismo-projektet. För dig som sitter med läsplatta eller mobil så är det bäst att använda Adobe Connects app för att följa webbinariet. Om du sitter vid en dator så är det bra om du har fast internetuppkoppling. Jag ska också passa på att förvarna att det kan vara lite extra struligt i programmet just nu eftersom det är många som använder den här tjänsten. Och skulle någonting strula under tiden så brukar det lösa sig och gå ur programmet och sen komma tillbaka in igen. Vi har en chatt som ni ser här till höger om mig. Där finns en chattmoderator som samlar in alla era frågor under föreläsningen och så tar vi dem efteråt. Och här kan ni också skriva om ni har några tekniska problem så ska vi försöka hjälpa er med det. Och vi kommer hålla på till klockan 12:15 idag. Vi ska alldeles strax släppa in dagens föreläsare, men först vill jag veta lite mer om er. Jag ser att ni är många som är med oss och jag vill att ni klickar i var ni finns någonstans just nu. Då ska ni välja två alternativ och alternativen är Stockholm, Göteborg, Malmö, annan stad, tätort eller landsbygd. Och så ska du fylla i om du finns i Norrland, Svealand eller Götaland. Ska vi se vad vi har er. Norrland verkar vara många i. Många som har kryssat i att ni sitter i landsbygd. Ser ut att vara en ganska bra spridning tycker jag. Kul att ni är så många som har hittat hit. Jag tror det blir ett jättespännande webbinarium det här. Jättekul! Och jag ska säga att ni får passa på att ställa frågor också i chatten under hela webbinariet. Då tycker jag det är dags att släppa in dagens föreläsare, Thomas Kommunen. Tack så mycket. Du är alltså GIS-samordnare på Sametinget och du ska ge oss en inblick i den svenska rennäringen och samisk kultur och också hur renen påverkar den biologiska mångfalden. Och innan du sätter igång Thomas ska jag också säga till er tittare att det går strax går att ladda ner Thomas presentation. Då kommer det upp ett grönt fält ner till höger i bild där det står ladda ner filer. Då markerar du filen och trycker download file. Ibland är det en del som har svårt att se själva presentationen så då kan ni ladda ner den och så kan ni följa med den vägen istället. Då så Thomas, om du känner dig redo så tycker jag att vi kör igång. Ja, men så där är. Då får vi hoppas att tekniken är med oss lite grann. Ja, systrar, bröder, kamrater, mötesdeltagare. Thomas Kommunen heter jag alltså och är GIS-samordnare på Sametinget. Och kommer som Sara pratade om då, gå igenom lite grann. Visserligen lätt kortfattat, det är lätt svårt att summera, låt säga en näring som har bedrivits ungefär 1500 år och en kultur som baseras på pastoralism på ungefär 20-25 minuter. Men jag ska göra det jag kan i alla fall. Och från Sametingets sida så vill jag tacka för att vi faktiskt blir inbjudna. Vi märker att det finns dålig kunskap ute i landet om just de här frågorna. Och som ni ser på presentationens första sida så är det ett citat då ifrån Frank Orton, den gamla diskrimineringsombudsmannen, som sa att hade svensken i gemen vetat lika mycket om samerna som han eller hon vet om till exempel Nordamerikas urbefolkning, hade situationen varit en helt annan idag. Men vi går vidare i alla fall. Jag kommer att prata, det mesta handlar ju då om rennäringen som då anses vara en av de största kulturbärarna inom den samiska kulturen. Och kollar man på rennäringslagen så stadgar den då alltså att renskötselrätten bygger på den så kallade urminneshävden. Och att den är oberoende av avtal och kan alltså inte sägas upp.
Och det kommer ju då utav att man faktiskt har brukat marken och jobbat med renskötsel under en sån lång tid att urminnes hävd har upparbetats. Och det är alltså ingen rättighet som staten då har gett samerna. Så man kan säga egentligen på en stor del utav Sveriges yta så är det, ja, det är ett land, men det är två olika rättigheter där vi har liksom äganderätten och bruksnyttjanderätten som renskötseln är, som är parallella med varandra. Och tittar man på det samiska kulturarvet så menar ju det då alltså samiska folkets kultur och historia i en geografisk kontext. Och det återspeglar en svunnen tid samtidigt som det är basen för dagens levande samiska kultur. Och när man reser en klykstångskåta så börjar man med tre stycken pinnar och där nere ser ni också det immateriella, det materiella och det biologiska kulturarvet. Och om man översätter om den här så är väl det immateriella, det kan man säga, är språket. Det materiella kulturarvet är då näringarna, alltså renskötsel, slöjd, jaktfiske. Och det biologiska är ju då givetvis den geografiska kontexten i landskapet. Så här ser då Sápmi ut, eller den del utav Sápmi som är i svensk sida. Sápmi är ju ett område som sträcker sig från Norge, som ni ser, ungefär 55% av Sveriges yta, norra Finland och Kolahalvön. Inom Sverige så har vi 51 stycken samebyar där 33 stycken är fjällsamebyar, 10 skogssamebyar och 8 koncessionssamebyar. Jag kommer inte gå in så där alldeles på djupet var de olika samebyarna och deras funktioner ser ut, utan jag kommer bara ge exempel. Det blir alldeles för långt om jag ska gå in i de olika typerna. Det man kan säga i alla fall, fjällsamebyar, de flyttar från kalfjäll ner i barrskog. Skogssamebyarna är generellt bara ner i barrskogen och likaså koncessionssamebyarna som finns i Tornedalen. Vi går igenom bara lite snabbt renskötselåret. Renskötselåret börjar ju om bara någon vecka egentligen, när på våren när kalvarna föds. Det är liksom livets början brukar man säga. Och samerna är de 8 årstidernas folk, där varje årstid är intimt och sammanlänkat mellan renens biologi, det har med väder att göra, det har med insekter, det har med betestillgång, det har med de olika växternas växtfas att göra, som gör att det finns då 8 distinkta olika årstider. Och den har en cirkulär form, givetvis. Jag kommer att visa det genom att visa en samebys rörelsemönster och försöka förklara lite grann vad man gör i de olika situationerna eller de olika årstiderna. Men vi kan börja innan vi går igenom det, så kan vi ta lite grann så att ni har med er under den här vandringen mellan årstidsländerna. En forskningssammanställning då som gjordes för nästan 10 år sedan som heter Aito, reflektioner kring biologisk mångfald i renarnas spår. Och den visar då på att det är flera positiva effekter utav renbete på biologisk mångfald och att renbetet alltså skapar en variation i landskapet, både på stor och liten skala. Och att sammanställningen visar att inga arter hotas utav just renbetet. Den säger också att genom att begränsa renbetets omfattning och utbredning riskerar det då att uppstå förluster, inte bara i biologisk mångfald utan även i fjällets biologiska kulturarv. Så att den är ju liksom, det hänger ju så nära samman med renens eget rörelsemönster, så blir det störningar så kan det uppstå stora skador i den biologiska mångfalden och i landskapet. Men vi börjar på våren. Det här är en fjällsameby, det är Gabbna sameby. Den är första samebyn söder om Torneälven. Man ser en gul fläck mitt där i kartan som är Kiruna stad. Nu är den här avkapad nere vid Svappavaara, den östligare biten. Dit ner sträcker sig alltså den så kallade odlingsgränsen som dras upp på 1890-talet. Där man säger då att all mark ovanför det här ska vara för renskötselns uteslutande begagnande. Och det här faller tillbaka i dagens lagstiftning när man pratar om året runt marker. Öster om det här finns det vinterbetesmarker som kommer då att illustreras. Men förfjällsmiljö i det här, renarna uppsöker de barfläckar som finns. Alltså det är ju kalvningen som pågår nu och renarna uppsöker barfläckar, blottade söderlägen,
för att just föda sina kalvar och inte föda dem i snön där det riskerar att kalven då dör. Under den här tiden så börjar starrväxter, de här halvgräsen, alltså polarull, tuvull till exempel, som är gröna i roten, är viktiga näringskällor. Från och med det att då vattendragen börjar rinna och det börjar växa i de här. Under större delen av året så äter ju renen också mycket lav, som fortfarande under den här tiden är viktig. När sedan försommaren kommer så blir förflyttningen längre västerut. Under den här tiden brukar man säga att renskötselns bästa dräng börjar ju vakna. Nu är vi inne i juni, framåt midsommar, myggen börjar flyga, vilket som gör att fjällrenarna då per automatik också samlar sig längre västerut för att uppsöka snölegor och sådana fält där det finns snö där de kan stå och undkomma då myggen. Under den här tiden björk börjar bli viktig. Björkskott är ett viktigt en näringsgivare. Men även all annan grönska. Renen betar ju över 200 växter ungefär på ett år. Och väldigt selektivt beroende på också vilken del utav utvecklingsstadiet de är i. Under sen sommaren, juli låt säga, så är det de lite mer högalpina områdena där du fortfarande hittar snölegor. Och fjällrenen gör ju ungefär som på samma sätt som renarna när inlandsisen drog sig tillbaka. Man brukar säga att de följde isens kant. Och det gör de på grund utav att det är där du hittar det absolut färskaste betet med störst näringsinnehåll. Sen kommer vi in på förhöst, höst. Nu börjar svampen komma och då förflyttar sig renarna längre österut, alltså mot de mer förfjällsbelägna områden där svampen förekommer rikligt. Renen går ju även in i brunst vid den här tiden och innan brunsten så samlar renskötseln ihop renarna för att ta ut de slaktrenar till försäljning och till husbehov som man behöver. Just på grund av att innan brunsten så är rentjurarna i sin absolut, alltså mest prima form. För sen när brunsten kommer då börjar de bilda harem och då tappar de ju en massa näringsämnen. Men det här är, hösten är en väldigt, väldigt viktig period också för renen just på grund av att det är nu den ska samla ihop alla näringsvärden som den behöver och bygga upp sitt lager fett inför den kommande vintern då betesresurserna blir betydligt mycket mer skrala. Och under förvinter och vinter så samlas renhjorden ihop igen. Man delar upp sig i det gamla systemet som kallas för SIDA-systemet. Alltså man delar upp sig i familjegrupper och flyttar längre österut ner mot vinterbetesmarkerna. Här ser ni ju även på kartan att det är områden utanför åretruntmarkerna som nyttjas, de är de så kallade vinterbetesmarkerna. Och anledningen varför man byter upp till ett SIDA-system, det är också för att kunna förvalta de skrala betesresurserna som är just under vintertid. Under barmarksperioden kan man säga att renskötseln bedrivs på en kollektiv basis och när man återgår till SIDA-systemet efter skiljningen så tar man egentligen hand om sina renar, sin familjegrupps renar. Och under vårvintern så börjar renarna åter, den biologiska driften är att de vill upp mot de gamla kalvningsområdena igen för att föda då sina kalvar. Och det är väl här vi är nu under vårvintern. Så det man kan säga egentligen om renen och renskötseln i landskapet är ju då att den hanterar ju en komplex värld utifrån ett sammanhållet landskapsperspektiv. Man kan alltså inte separera vinterbetesmarker från sommarbetesmarker till exempel på grund av att de är så intimt sammankopplade utav renen och renens biologiska drift. Man brukar säga att tar man bort resurserna i vinterbetesland, ja men då skjuter du dig själv i foten på grund av att då kommer du sabba för dig själv på fjället också. Och renen i landskapet, det bygger ju då på ett naturligt beteende. Det är ju alltså ett semidomesticerat djur. Det är ju inte domesticerat i den grad som till exempel kor eller får. Renen hämtar betesresurser utifrån det vars det är bäst tillgång på dem. Olika platser, olika tid och undviker infrastruktur. Det där är ett spännande faktiskt forskningsområde. Jag rekommenderar folk att läsa bland annat
Anna Skarins, Per Sandströms, Birgitta Åhmans forskning med flera, utan att glömma nu några namn. Jag kommer inte gå in så där alldeles djupt på det, men man konstaterar då att renen har ju en undvikelseeffekt kring saker i landskapet, däribland då infrastrukturen. Och i renskötsellandskapet så kan man ju väva ihop det ungefär på den här bilden, alltså att landskapet styr renen och renskötaren som påverkar biotoper, habitat och betesland och bildar då tillbaka igen landskapet. Det samiska landskapet har ju traditionellt sett ut ungefär så här när det kommer till vad som styr renen. Det är fem stora tårtbitar. Det är renskötaren, det är betestillgången, det är rovdjur, det är landskap och det är väder. Idag så ser situationen lite annorlunda ut. Vi försöker hitta det så kallade nolläget i landskapet. Alltså vi ställer oss en fråga att när kan man säga att landskapet börjar bli så pass uppsplittrat att det blir egentligen svårt för den gröna infrastrukturen bland annat. Vi kollar på gamla undersökningar som man gjorde då 1915. Där beskriver man oftast jordbruks, alltså slåtterängar, bebyggelse, lösa hundar som ett stort problem, rovdjuren, vägar, järnväg, vattenkraft som syns lite grann på bilden är ju lite grann på uppsving, men det är ju som ingen trafik direkt. Vi hoppar fram till 1950. Då ser vi att jordbruket, bebyggelse med lösa hundar och rovdjur, det minskar, men å andra sidan så börjar vägar, järnvägar, vattenkraft, gruvor, flottning är på uppsving. Och ni ser att skogsbruket är också satt inom en parentes, för det är ju nu det börjar bli en övergång till den moderna typen av skogsbruk. Och så tittar vi då, är det här nolläget? Eller är det som det ser ut idag, 2015? Det här är ju, jag ska säga det, att den här bilden, det är över Västerbottens län för er som sitter längre söderut och har dålig koll på geografi. Men det här är alltså Västerbottens län. Och på den här kartan är det då utplintat alla vägar, järnvägar, det är skogsbruk, det är gruvor. Och 2015 så ser man att rovdjuren är på väg upp, skogsbruket går framåt, vägarna, järnvägarna, vattenkraft, gruvor, vindkraft, turism blir ett problem på väldigt många ställen. Och jakten också. Flottningen har visserligen slagits ut, den nyttjas ju inte mera. Så man kan säga att de gamla fem traditionella tårtbitarna för de enskilda samebyarna har ju bytts ut mot mycket det här. Det är de här bitarna som finns på skärmen som också styr renen. Renen har ju ett skydd visserligen via den 94 paragrafen i rennäringslagen, punkt 1-3, som säger då att man får egentligen inte stänga flyttleder, man får inte skrämma ren som uppehåller sig på ett område där renskötsel då får bedrivas, man får inte obehörigen driva bort renar. Men i det här kumulativa landskapet som man kallar det så blir det ju väldigt, väldigt svårt att säga, ja, men vem bär skulden för att renens rörelsemönster har kraftigt flyttats? Vi kan zooma in också på den här kartan och titta på skogen också som företeelse. Det här är ett område kring Volgsjön i Vilhelmina. 66% är då alltså skogsareal eller skogsmark. Och under 1958 till 1973 så avverkas, det är de här gula områdena, det avverkas då under den här perioden. Och går man längre fram till 1958 till 2004 så har de här arealerna avverkats, kalavverkats. Och det här har ju lett fram till störningar för renen då laven missgynnas utav trakthyggesbruket och den skog som sedan växer upp om den blir alldeles för tät. SLU kollade på det här, ni ser en liten ruta nere till höger. Den är från On the Decline of Ground Lichen Forests in the Swedish Boreal Landscape. Och resultatet visar då liksom att andelen skog av lavtyp har minskat med 71%. Och där brukar folk säga att ja, men det är ju renbetet som har tagit bort egentligen lavmarken. Men man kollade också utanför renskötselområdet och konstaterade att ja, men det kan inte riktigt stämma eftersom att 64% av lavmarken eller lavtypen
har försvunnit utanför renbetesområdet också. Det här är inga nyheter egentligen, kanske nyheter för många, men redan 1987 i studien Virkesproduktionens inverkan på renskötselns lavbete så konstaterar man alltså att enligt dessa beräkningar är behovet av marklavbete idag betydligt större än tillgången i inlandsdelarna i de båda länen, och det här rör då Norr- och Västerbotten. Detta överensstämmer med vad renskötselns företrädare hävdar. Och att man dessutom måste se till att utnyttja alla betningsbara områden, även sådana som idag bedöms marginella. Och det hör man också när man pratar med renskötarna, att det är många som just vittnar om det där, att vi betar på våra förfäders egentligen plan C-marker. Eftersom att plan A och plan B har mer eller mindre försvunnit. Men vi kan ta ett hopp tillbaka ännu mer faktiskt i tiden. Vi kan gå tillbaka till 1968. Då JO, alltså justitieombudsmannen, skriver i en skrivelse 1966 och påtalar då att redan då att den snabba sociala och ekonomiska och tekniska utveckling som under de senaste decennierna präglar samhället har aktualiserat frågan om fjällområdets utnyttjande för industriella eller andra allmänna eller enskilda syften. Och därmed också frågor om djupgående ingrepp i samernas traditionella rättigheter. Han konstaterar bland annat att samerna ofta inte ens hörs i frågor som kan innebära avsevärda intrång i renskötseln. Och det borde inte längre få förekomma beslut i frågor som är viktiga för samerna utan att de har faktiskt fått säga sin mening. Han konstaterar att samerna har befogade krav på deras urgamla rättigheter i det moderna samhället och att de ska tillvaratas och respekteras. Och att 1968 då så säger han att enligt min mening måste den rättssäkerhetsfråga som jag här aktualiserat anses då ha mycket hög prioritet. Vi hoppar fram till hur det ser ut idag. Vi kan titta på en liten juridisk sammanfattning över bland annat de nationella rättigheterna. Samerna som folk är ju skyddad i regeringsformen, alltså som utpekat folk i 1 kapitlet 2 paragrafen. Renskötseln och renen är en egendom. Det skyddas ju då genom egendomsskyddet och näringsfriheten via den 17 paragrafen. Renskötseln är ju också ett allmänt intresse, är ju värt att poängtera. Det betyder alltså att staten har ett stort intresse för det här. Renskötseln är ju ett av de allmänna intressen där bland annat mineraliseringar och friluftsliv bland annat då ingår. Det är då 3 kapitlet 5 paragrafen. Jag satte paragraf 6 också lite grann. Den rör mer egentligen kulturområden och höga naturvärden. Men där många områden som innehar höga naturvärden är ju intimt kopplade med också att renen har präglat det här landskapet. Rennäringslagen 94 paragrafen har ju varit inne lite grann på då att man inte får stänga eller störa betande renar. Vi tittar också på de åtaganden som Sverige har skrivit under i den internationella arenan. Bland annat då urfolksdeklarationen, konventionen om biologisk mångfald, om du läser den, till exempel artikel 8J10C. Den pratar väldigt mycket om att man måste respektera, bevara och bibehålla kunskaper och sedvänjor och lokalt brukande utav alltså urfolk med traditionella levnadssätt som då är förenliga med bevarandet av den biologiska mångfalden. Europeiska landskapskonventionen talar ju om, när jag visar det här gyttret som landskapet, hur det ser ut idag, det kumulativa landskapet, att det, alla måste egentligen prata med alla. Det man har märkt idag det är att man pekar finger på varandra. Man skyller väldigt, väldigt mycket. Det är inte jag utan det är de andra. Landskapskonventionen säger att alla måste ta sin del utav, liksom, se sin del i det hela. Vi kan titta på Sveriges miljökvalitetsmål. Storslagen fjällmiljö, levande skogar, myllrande våtmarker är väl de som är för det mesta inom renskötselområdet. Men även de 4 nedre. Och vad har hänt då egentligen? Ja, vi kan läsa Europarådets, bland annat då, Europarådets ministerkommitté. Sverige får ju årligen kritik på många av de här punkterna.
Att det som sägs 1968 bland annat, att det inte riktigt har full effekt idag. Och då får ju Sverige sådana här skrivelser, att man måste öka och formalisera möjligheter för samer att delta i meningsfulla och effektiva beslutsprocesser. Vi tittar också vad den internationella forskningen kanske säger också om de här sakerna. IPBES-rapporten är en stor, tung rapport som kom förra året, ungefär för ett år sedan, som kollar just också på 15 000 vetenskapliga källor, och man tittar på urfolks och lokala samhällens kunskap, särskilt när det gäller frågor som är relevanta. I en sammanfattning då från Naturvårdsverket som släpptes i januari 2020 så står det ju då bland annat, förutom den övre texten då, att regionala förvaltningsmodeller saknar ofta ursprungsperspektiv och rättigheter och tar inte hänsyn till deras kunskap och förståelse för ekosystem och regionala utvecklingsbehov. Detsamma säger även den OECD-rapporten Linking the Indigenous Sami People with Regional and Rural Development in Sweden från 2019. Den säger också samma saker egentligen. Det här var en bild som var trasig på min, undrar om det är den på Johan Olsson. Vi hoppar till forskning, det kan vi göra. Jag ska bara leta fram den bilden i en annan presentation. Den var, hade försvunnit i mitt material. Bilden syns på min skärm i alla fall, Thomas. Den syns det. Det är alltså så kan renen dämpa klimatförändringarna. Ja. Ja, precis. Och det här är ju jättespännande forskning som också har kommit väldigt mer aktivt nu på senare tiden. Alltså när man kollar på de här stora betesdjuren och deras vad ska man säga, påverkan på biologisk mångfald och landskapet i övrigt. Och där nere kan man ju då läsa att när renen betar så minskar de komplexa vegetationen buskar och därför tas mindre energi upp av marken. Så att renen har faktiskt en avkylande effekt på klimatet. Och det här är ju väldigt, väldigt spännande forskning. Vi kan gå vidare och se vad Johan Rockström, den gamla chefsforskaren på Stockholm Resilience Center, nu är han i Tyskland här för mig. Han skriver så här i fjol att det gäller då att tillämpa en hög grad av försiktighet vid exploateringar. Och att en... Nu ska vi se vad han håller på med här. Nu borde det vara en sida med citat. En snabbare exploatering då alltså strider mot de vetenskapliga belägg vi har idag när det gäller de ökade miljöriskerna som klimatförändringarna innebär, vilket då kräver försiktighet. Och att det är helt fel tidpunkt egentligen att minska de naturliga tillgångarna till betesmarker, oavsett om det gäller lantbruk eller rennäring. Och vi kan titta då på renen i landskapet. Variabel över tid och rum, minskar isbruskars utbredning, kan sänka trädgränsen, vilket som är väldigt paradoxalt tänkte jag säga, med viss del utav de turister, eller utav turismen på många ställen där folk då kommer hit och man kan läsa i reklamblad att man ska uppleva Europas sista vildmark till exempel. Även om renskötarna och den samiska befolkningen menar nu snarare att det är ett betespräglat kulturlandskap. Men att samtidigt som man vill uppleva den här öppenheten, liksom kalfjället, så kan man på vissa ställen faktiskt medverka till att trädgränsen flyttar sig uppåt i betydligt raskare takt än vad den borde. Vidare då, renbete möjliggör konkurrenssvaga växters etablering och det positiva ekosystemtjänster alltså i landskapet som renen också tillför. Man kan till och med säga att renen och renskötaren fungerar som en typ av termometer. Att den, liksom, om renen och renskötaren mår bra, ja, men då kan man faktiskt säga att landskapet i sin helhet också mår bra. Den blir som en indikator. Och renen vidare, ett vidare perspektiv. Renskötseln brukar man ju säga att det är så få arbetstillfällen, det är så få som håller på med det. Men jag kan garantera att med de utredningar och den forskning som har bedrivits på renskötseln eller på samerna som folk har nog garanterat mättat väldigt, väldigt många munnar genom historien. Och där har ni ju bland annat, det står ju att renen är ju en resurs faktiskt för forskning. Tillika som att den är en inspiration till konst och design, det är slöjdmaterial, det bidrar till turism och rekreation, det är sysselsättning i glesbygden och det är livsmedel, alltså närproducerat, naturbetesbaserat livsmedel.
Och är som sagt var en bärare utav den samiska kulturen och det samiska språket bland annat då, som är skyddat. Bidrar till ört och artrik flora. Den är till och med faktiskt såklart byte för rovdjur, för statens vilt alltså. Om än det är en annan fråga, det är en djupt komplex fråga som jag inte kommer att gå in på. Jag ska börja runda av nu och vad jag egentligen vill säga, det blir väldigt, jag förstår att det är väldigt, väldigt mycket korvstoppning, men egentligen det som min presentation går ut på, det kan man väl, man kan väl ta hjälp av Jan Stenmark, en serietecknare som gjorde den här bilden, som säger då att Gudruns guldfiskar hade dött, men när hon rörde om en slev var inte skillnaden så stor. Och det handlar ju då egentligen, allt det här handlar ju om också att, ja men vad vill vi egentligen lämna efter oss för typ av natur? Vad vill vi lämna efter oss för biologisk mångfald och artrikedom? Ska vi nöja oss med att ha döda guldfiskar i ett akvarium och veva runt med en slev? Eller ska vi ha ett levande akvarium där, liksom, där det lokala lilla ekosystemet faktiskt klarar av att leva och utvecklas? Och med de orden så vill jag säga Giehto Ätnak, tack så mycket. Jag rekommenderar även de som är intresserade till vidare läsning på Sametingets hemsida och även Samiskt informationscentrums hemsida samer.se. Och de som är mer intresserade av samisk markanvändning, alltså mer i ur kommunal verksamhet, så rekommenderar jag att läsa Samisk markanvändning och MKB som är nere till höger, som är framtagen av Svenska Samernas Riksförbund och finansierat av Sametinget. Men tack ska ni Tack ha, så tack mycket för för att det, jag blev inbjuden. Thomas. Jättespännande att lyssna på. Jag förstår att det är ett svårt ämne att sammanfatta på runt 20 minuter där, men du gjorde en bra insats. Och vi har fått in ganska många frågor i chatten också, så jag tänker att vi börjar beta av dem. Så ska vi se till att vi hinner med så många som möjligt. Isak hade en fråga där i början om kartorna. Han konstaterar att det finns många olika kartor över Sápmi. Och den du visade där i början var alldeles ny för honom. Hur sätts de? Arbetas de fram genom Sametinget på något vis? De här är ju, man har ju tagit fram, Gränsdragningskommissionen har ju bland annat gett sig i kast med det här och man har väl egentligen försökt kartera renskötselns utmarker under väldigt, väldigt lång tid. Sametinget då som ska verka för den levande samiska kulturen och medverka då i samhällsplaneringen och liksom se till att de samiska behoven beaktas. Och vi baserar ju snarare på också mycket, vi har ju en nära dialog med faktiskt de som innehar den här bruksrätten. Alltså det enskilda intresset, renskötseln. Och går ju egentligen på vad deras kunskap också om vilka områden som de anser ha en sedvana, en långtgående sedvana inom. Och den kartan som jag visade är ju baserat då på de GIS-skikt, eftersom att jobbar ju med geografiska informationssystem och kartor så baseras ju de på skikt som vi har i den databasen som visar då alltså renskötselområdets utbredning. Vi hoppas det var svar på frågan där. Vi kastar oss vidare. Hanna hade en fråga. Sammanfaller fjällsamebyarnas vinterbetesområden med skogssamebyarnas året runt marker? Många långa ord där. Det är en svår fråga att svara på faktiskt. Det kan förehålla sig så. Det är lite grann beroende på vad som står dessutom i byområdena eller om det finns civilrättsliga mål som har avgjort ärendet. På många ställen så är ju vinterbetesresurserna gränsbestämda. Det finns områden som är då gemensamhetsmarker. Om man tar till exempel Jokkmokksbyarna där du har bland annat då Udja som är en av skogssamebyarna som också har betanderätt i de här områdena. Så att det är lite grann beroende på, jag kan som inte exakt svara på den. Det är lite grann beroende på var man är Vi någonstans. får se om det kommer någon mer följdfråga på det där. Vi ska se vad vi hade mer för frågor. Vi ska se här. Vi hade en från Signe. Hur ser förhållandet ut mellan brukanderätt och ägarrätt när det kommer till skogsbruk? Har samebyn någon slags rätt till inflytande över till exempel avverkningar?
FSC-standarden säger ju bland annat, så Forest Stewardship Council, den säger ju att man ska samråda med samebyarna. Däremot så är det ju beroende på hektar man ska avverka, är ju en del utav det där. Sen är ju relationen då mellan renskötseln och skogsbruket är intressant som företeelse. Renskötseln är ju ålagd då att ersätta skador som den skapar på skogsbruket, alltså genom nedtrampade plantor och sådana där saker. Medan å andra sidan, om man läser 31 paragrafen i skogsvårdslagen, så säger ju den att ja, men samebyarna ska ha rätt till sammanhängande betesområden, man ska ha flyttleder, uppsamlingsområden, rastbeten och lite sådana där grejer. Men det blir ju lite svårare och svårare när man tittar i det kumulativa landskapet. Om man tittar på de bilderna som jag då visar här innan, så är det ju, det blir en svår avvägning liksom där. Och man kan som inte direkt säga, det är den här lilla 2 hektars ytan som får liksom bägaren att rinna över. Det är ett intressant ämne kan jag ju säga att gräva ner sig i. Men de stora skogsbolagen ska samråda med renskötseln. Jag tror privata skogsägare ska väl egentligen bara skriva till Skogsstyrelsen på vilket sätt man anser då att renskötseln eller det kulturella landskapet påverkas utav sitt hygge. Tack för det svaret. Vi går raskt vidare här. Mattias har en liknande fråga. Föregås skogsavverkningar av någon form av samråd med samebyarna? Du svarade du lite på där i slutet kanske. Precis. Vi ska se här. Vi har en annan fråga från Birgitta. Att renen är bra för både klimat och natur är tydligt, men på det sätt som renskötseln bedrivs idag med mycket motorfordon, har man forskat på vilka skador det ger på naturen? Koldioxidutsläppet per kilo renkött måste bli väldigt högt med alla maskiner. Ja, det är faktiskt en spännande sak. Jag tror faktiskt att man har gjort, jag kan inte referera till någon säker källa på just det där. Motoriseringen av renskötseln är ju generellt väldigt också intressant, alltså som företeelse. Om man tittar till exempel på skogslandskapet där man tidigare då nyttjade de här alltså skidor för att bevaka renhjorden. Du kunde åka skidor en lite kortare sträcka egentligen. Du visste att renarna var inom en tallhed. Men sen när landskapet blir så pass uppsplittrat och som forskningen säger att man måste ta större områden i anspråk just för att tillgodose renen med det bete som de behöver, så kan kantslingan som du håller runt renhjorden kanske vara många mil. Och att försöka hålla många mil på ett par skidor, liksom under kanske 2 gånger per dag en hel vinter, då hade man vunnit varenda extremlopp som finns. Och sen är det ju, ja, samhället generellt styrs ju mot att saker och ting ska gå väldigt, väldigt snabbt dessutom. Där man under sommarperioder till exempel har varit ute traditionellt sett och samlat i kanske 2 veckor, veckovis för ett slaktgärde, så fortsätter ju liksom samhället runt omkring. Och hade renskötarna då som sen ska stå upp och svara rent administrativt mot liksom byggnationer eller nya vägsträckningar och sådana där saker, så hade det nog lett till rätt mycket mer huvudbry skulle jag vilja påstå för omvärlden runt omkring, om man liksom i större omfattning än idag bara försvinner liksom från jordens yta så att säga, nästan under flera veckors tid. Som sagt då, jag kan inte komma med någon källa på just antal koldioxid per kilo. Jag är ju här mer också för att prata om liksom de positiva effekterna utav faktiskt renbete i landskapet. Jättebra. Då går vi vidare med en fråga från Nils, lite inne på samma spår där. Hur har klimatförändringen påverkat rennäringen? Framförallt så har den gett en viss typ av osäkerhet. Vädret är ju som allmänt känt lynnigt oavsett. Medan det vi vittnar nu är ju att
Ja, forskarna säger ju också att växtsäsongen blir ju längre och längre. Det är framför allt förvintrarna som har blivit väldigt, väldigt intressanta. Även vintern som företeelse också. Där du har blötperioder där regn liksom avlöses med snö som bildar då vad ska man säga, ett islager kring marklavarna, alltså renlaven och sånt som är viktigt för renskötseln. Och det föranleder ju då att det blir sådana här katastrofbeten. Det man märker också är ju att du kan gå från en period med minus 35 och så inom loppet av ett dygn så är du på plus 6 och regn. Och det ställer givetvis till skada på betestillgången. Det kan ändra betestillgången väldigt, väldigt snabbt i landskapet, så att det har stor påverkan. Och sen vet vi ju inte i framtiden heller, alltså med låt säga varmare somrar, vad det innebär för snölegor i fjällen, vad innebär det med insekterna, vad innebär det med liksom renens, att den kan den leta, kan den finna skydd, kommer det nya insekter? Det är ju sådana där saker som man är väldigt, väldigt osäker på. Största flaskhalsen är annars, brukar man säga, det är just vintertid som är väldigt känslig. Tack för det svaret. Vi ska se, vi hinner nog med någon till fråga här. Du pratade innan om det här med störningszoner. Kan du berätta lite mer om det? Vad har man använt för metoder där? Det är också relativt ny forskning. Tänkte jag. Man har gjort det i Kanada under lite äldre, men nu på svensk sida så har man ju mer börjat. Tekniken med framförallt GPS-försedda renar, alltså halsband som man kan sätta på renar, så kan man ju följa också på ett lite annat sätt. Renskötaren följer ju självklart sina renar och vet ju ungefär vad de håller på med. Medan nu kan man ju också bidra till, vad ska man säga, hårda fakta för forskningen. Att traditionellt så har man väl gjort, man har brutit en väg och så har man farit längs med vägen och så har det stått två renar vid sidan av vägen och så har man konstaterat, ja men de kutar ju inte i full galopp. Så det kan ju inte vara något större egentligen bekymmer. Men då har man ju kollat på en väldigt, väldigt liten grupp utav renarna och med liksom de här med GPSerna så kan man ju kolla dessutom på större hjordar dessutom och över längre tid. Och har ju då liksom konstaterat att olika intrång då i landskapet har störningseffekter för renen. Alltså att kanske inte nu att renen springer i full galopp som den har en varg i hälen, men att den aktivt väljer att söka liksom andra områden. Men den går betydligt mycket mer än vad den hade gjort om den inte hade blivit störd. Och det här återspeglar sig också. Man har gjort forskning nu på fåglar och konstaterat att du har en 30% minskning ungefär av fåglar i närheten av större vägar. Ja, givetvis korpen, skatan, kråkan har väl gynnats givetvis som asätare, men de här småfåglarna annars har missgynnats. Vi hinner nog med en sista fråga här, också på temat med GPS-erna där. Samkörs GPS-data från renar, rörelsemönster med dito mönster från turism och besöksnäring? På vissa, jag kan inte svara nu för alla landets samebyar. Jag tror kanske att det inte heller är alla samebyar som har GPS-försedda renar. Däremot så vet jag att man kollar ju på, för att då alltså föra en diskussion med till exempel turistidkare så kollar man ju på platser där man vet att det har förekommit liksom en direkt störning utav renarna. Och därigenom då tagit fram de här GPS, alltså rotat ur dem i den här massan utav punkter som hamnar i en typ Excel-fil. Och reta fram liksom klockslag och visa då på det sättet, liksom på vilket sätt det stör. I övrigt så är ju mycket utav turismens störningsmönster blir ju på en, vad ska man säga, en bredare skala. Där vet renskötarna ungefär vilka tidpunkter och ungefär hur renarna faktiskt har påverkats utav de störningar som uppkommit utav den här turistiska verksamheten. Sen ska man ju göra en skillnad givetvis också på vad ska man säga, den allemansrättsliga turismen eller vad man kan kalla den. Alltså där folk på grund utav att man har bra utrustning och liksom man har bra tält och sådana där grejer ger sig ut lite varstans.
Och den typen av turism som görs med guide, det är ju liksom två olika saker givetvis. Och sen är det såklart så är det skillnad mellan hundspannsturism och gående turism också. Många aspekter att ta hänsyn här, hänsyn till här. Det var faktiskt alla frågor vi hinner med idag. Om du som tittar känner att du inte har fått svar på din fråga eller om du vill ställa en ny så går det bra att höra av sig direkt till Thomas. Hans mejladress kommer upp strax i bild och då kan du klicka på den länken direkt där. Då säger jag stort tack till dig Thomas för att du kom till oss i Landet Lär. Och tack också alla er tittare som har varit med idag. Om du vill anmäla dig till något av våra kommande webbinarier eller vill titta på ett inspelat avsnitt så är det bäst att hålla koll på vår webb. Adressen dit är alltså landsbygdsnätverket.se/landetlar. Nästa webbinarie är alltså den 12 maj och då ska det handla om vilka framgångsfaktorer som finns bakom lyckade företag i landsbygder. Det här handlar alltså om Rubismo-projektet. Missa inte det. Då ska jag tacka för mig, men innan ni stänger av vill jag gärna att ni som tittar svarar på några korta frågor som är viktiga för att vi ska kunna utveckla landet där. Det var allt för idag. Tack så mycket.